Där är mamma Taina och mormor och pappa Janne. Där sitter de, familjen. Jajamän. Stålarna. Bara en tredje plats för Stål hittills. Kan han över 66? Ja, det kan han ju. Han tar ledningen, Daniel Stål. Runt 68 meter för Stål. Ja, det där är mycket imponerande. Han visar klass än en gång.